Hej och välkommen till Vimec Academy. Idag tänkte jag att vi ska titta lite mer på hur vi kan kontrollera vad som är trasigt i kabelväg och sånt där på ett H50-system. Så om vi börjar på att titta här till exempel, så har vi system, status, en väldigt bra överblick. Och det fungerar ju så, här ser ni ju DHMI, det är ju den här skärmen som vi sitter och trycker på. Sen har vi ju en ethernetkabel som går över till den här bruna modulen som sitter placerad här bredvid stolen under ett litet lock. Under det här locket sitter den bruna modulen. Och från den så går det kabel hela vägen ut till aggregatmodulen som är den här DIX30C som sitter ute i aggregatet. Skulle du nu ha problem på krankabeln så ska vi få upp ett kryss här och ett felmeddelande också. Skulle vi ha ett problem här så kommer vi få upp ett kryss och ett felmeddelande här. Sen kan man ju då klicka in på respektive modul och se status. Olika status på kanhål och nivåer och sånt där. Det kommer vi inte gå in så mycket på, utan det är mest bara för att se att det finns där i alla fall. Och sen så har vi en funktionskoppling också som innebär att när man är här inne och har maskinen igång så kan man trycka på olika knappar och se vilken funktion som är kopplad till vilken funktion. Och om vi trycker in på den här till exempel. Så ser vi här nu att det händer ju ingenting. Och det är på grund av att maskinen är avslagen. Så vi startar upp vår maskin. Vi trycker på driver on board. Och här ser vi de olika knapparna när jag trycker här till exempel. Den där är inte mappad till någonting. Den är inte mappad till någonting. Den där är mappad till såg, matning och så vidare. Kan vi gå ut här och se om vi har kommit oss igång. Nu är vi igång. Så här ser du till exempel längddekoder, diameter, sågposition. Och då till exempel kan vi ta på kapeln här nu. Då ser vi ju hur han räknar här, sågpositionen, att den går upp och neråt. Så slutar sågen att fungera som man ska, så kan det vara en bra sak att börja på gå in här redan initiellt och titta att den räknas som man ska. Och här ser ni svärd hemma är ju 1 när svärdet är hemma, och när svärdet är ute hoppar han till 0. Och om vi tittar på outputs så ser vi ju här då till exempel rotatorsignal. Och där ser vi att det händer ingenting. Men nu när jag kör rotatorn, då ser ni att ni får ett värde där. Om vi tar till exempel feed forward. När jag tar på matningen här så ser ni hur han lägger ut ström. Och reverse när jag trycker på bakåt. Så det kan vara en jättebra sak att titta på. Och skulle det dyka upp ett avbrott eller en kabel gå av eller någonting, så kommer ni få ett meddelande här också. Så det är en jättebra start att kolla. Och här ser ni också, som vi pratade om tidigare, tangentkopplingar. Och fördelen när man är inne på den här sidan, det är att när jag trycker här så händer det ingenting.
Perfekt, då har ni fått lite tips. Tack för er uppmärksamhet.